ska vi ta och repetera lite grann från matte 1 med formel, tabell och graf. Här har vi ett koordinatsystem med 4 stycken punkter. Vi ska först ange koordinaterna för de 4 punkterna. Så vi har punkt A som är här. Skriver vi att vi har A. Vad har vi för koordinater för den punkten? Det vill säga, vad har vi för x och y-koordinat? Och då är det först x-koordinaten och det är hur långt till höger eller vänster ligger a. Den ligger precis på y-axeln så den är 0. Sen hur långt upp eller ner ligger a och den ligger på minus 2. Så det här är ju superviktigt att vi har koll på. Så vi skriver in alla de här punkterna. B och C och D. Så B har vi här, den ligger ett steg åt höger, alltså x-koordinaten 1. Den ligger på x-axeln, alltså det är 0 uppåt eller neråt, så 1,0. Sen har vi C som ligger 2 steg åt höger och 2 steg uppåt, så 2,2. Och vi har D som ligger längst upp. Den ligger alltså 3 steg åt höger och 4 steg upp. Alltså 3,4. Koordinater skriver man med parenteser och ett komma i mitten. Så det var uppgift A. Uppgift B. Gör en värdetabell. Och en värdetabell, det var ju en tabell där vi hade x och y. Ibland är de liggande, ibland är de stående. Där man skriver in punkter som ligger på linjen, till exempel här. Så vi ska skriva in A, B, C och D. Så då skriver vi 0, minus 2. Då drar man ett streck. 1 och 0. 2 och 2. Och den sista var ju 3 och 4. Så då har vi gjort vår värdetabell. Efter det så ska vi ange ekvationen för grafen. Det här är ju en rät linje och räta linjer har ju ekvationer på den här formen. Y är lika med kx plus m. Och då kan vi använda oss av ändra den här eller värdetabellen för att kolla. Det här k-värdet det är ju hur många steg som den här linjen förändras uppåt eller neråt. Och m-värdet var ju vart linjen skär y-axeln. Så det här m-värdet kan vi ju se direkt, det är ju det där. Det är minus 2. Så här ska det stå minus 2. X ska stå som x, y ska stå som y. Och då är frågan vad k är. Och då kan man ju använda något som heter trappmetoden, att vi kollar från punkt A till punkt B. Om man går ett steg åt sidan så behöver man gå 2 steg uppåt. Då blir k-värdet 2. Skulle det ha varit 2 steg man gick neråt för att komma till nästa, då blir det alltså minus 2 istället. Så då har vi både repeterat koordinater i ett koordinatsystem, hur man gör en värdetabell om man har några punkter och hur man anger en ekvation för en graf om vi har en värdetabell eller några punkter.